Jag ska äta. Jag ska äta. Jag kan äta. Jag kan äta. Vi kan sova. Vi kan sova. En bra sak. En bra sak. Om och bio. Kom på bio. Hon är bra. Hon är bra. Hur gör du? Hur gör du? Du har en man. Du har en man. Vi är bra. Vi är bra. Hon vill äta. Hon vill äta. Han har en sko. Han har en sko. När När kan du? Man kan Man kan ta. Du är fin. Du är